Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Ja, då står vi med Filip Haglund efter matchen. 3-1-seger mot AIK. Hur mår man då? Man mår riktigt bra. Hur upplevde du matchen? Var det en matchbild som du hade förväntat dig innan? Jag trodde vi skulle ha mer boll än vi hade. Jag tycker vi hade lite problem i första, även fast vi ledde med 1-0. Så när vi kom in i omklädningsrummet så var vi inte nöjda. Och vi hade inte riktigt det spelet vi ville. Sen i andra tycker jag att vi har riktigt bra pressspel och vi vinner bollen högt hela tiden. Jag tycker inte de kommer igenom vårt försvar någon gång där. Så får de en hörna. Billigt och billigt också på målet. Men fast vi inte gör en toppmatch så står vi AIK med 3-1 och jag tycker det säger något. Du får kliva fram och lägga straffen. AIK klacken bakom. Var du nervös eller? Jag har haft dem bakom förut en gång så det var lugnt. Och sen så har jag ganska många som sitter här runt omkring så att det känns bara bra. Jag står på sidan och ryser för den här inramningen. Hur var det för er ute på planen? Hur bra som helst. Så den här matchen vill man spela varje dag. Fast jag vet inte om man skulle orka mentalt. För det känns som man har gått och laddat för den här matchen nu. Ja, i flera dagar har inte gjort någonting. Bara ätit pasta. Så att, grymt. Härligt. Stort grattis. Tack så mycket.